Det här är Teltonika RUT 850, en kompakt router för montering, kanske framförallt i fordon. Häng med, ska jag berätta mer. Det här är RUT 850, det är en kompakt router avsedd för montering i framförallt fordon. Routern, den har inbyggt wifi, den har ingen nätverkskontakt. Den är liten och den är smidig, den är lätt att gömma bakom till exempel en panel i ett fordon. Och den kan då skruvas fast på underlaget eller monteras med hjälp av dubbelhäftande fästen som medföljer. Den här routern, den har två stycken så kallade fackrakontakter och det är en specialkontakt som används mycket inom fordonsindustrin. Den här kontakten är färgkodad och det innebär att om du skulle välja en annan antenn än de som medföljer så måste du välja en med rätt fackra färgkodning. Annars har routern en spänningsmatningskontakt och till den medföljer två stycken kablar vid leverans. Den ena kabeln är kontakterad med en så kallad sigtända plugg i andra änden och den andra har ingen kontaktering alls. Så den kan man använda för fast installation i ett fordon. Och routerns spänningsmatningsingång den är anpassad just för den ström som ges i ett fordon. Och den här fungerar då både med 12 och 24 volt system. En ingång i spänningsmatningskontakten kan användas för att ställa routern i standby om tändningen är avslagen. Så när man aktiverar den ingången så startar routern upp. Med routern medföljer också två stycken självhäftande antenner med 2,5 meter kabel. Och när man installerar routern för första gången så ansluter man till den med hjälp av en webbläsare eller med hjälp av en app. Och den här appen kan man ladda ner med hjälp av QR-koden på framsidan av routern och den hjälper även till att starta upp telefonen och ta de första stegen när man ska konfigurera routern. Och väl installerad i routern så kan man då se vilket nät man har tillgång till på routerns framsida. Men den här routern den har också en rad diagnosfunktioner så loggar man in i enheten så kan man se till exempel vad den har för anslutning till mobilnäten. Den här routern den har också stöd för ett fjärrövervakningsprogram från Teltonika. Och det gör det möjligt att ha koll på flera routrar som finns installerade ute i fält. Så det är Teltonika RUT 850 i ett nötskal. En liten och kompakt router som används kanske framförallt i fordon men varför inte även i andra applikationer där man bara behöver tillgång till wifi och kompakta yttermått. Mer om routern hittar du på vår hemsida www.induwireless.com eller slå oss en signal på 08 659 4300. Tack för att du lyssnade!